Ni ska nu få en genomgång av Röd mot blå, som är en workshop för att öka motståndskraften mot otillbörlig informationspåverkan. Den har hämtat inspiration från en rapport som publicerats av NATOs Centrum för strategisk kommunikation i Riga under 2024. I workshopen delas deltagarna in i två lag röd och lag blå. Det röda laget använder påverkanstekniker mot det blå laget som i sin tur genomför motåtgärder mot det röda lagets aktiviteter. Varför finns då röd mot blå? Jo, den är utvecklad för att öka förståelsen för hur otillbörlig informationspåverkan kan påverka en organisation. Workshopen ska också hjälpa till med att identifiera sårbarheter och ta fram ett underlag att arbeta vidare med. Målen är att ge exempel på hur påverkanstekniker kan användas samt hur en organisation kan välja lämpliga motåtgärder. För att genomföra workshopen bör det finnas 2 moderatorer. De ska se till att mål och syfte med workshopen uppfylls, ge bakgrundsinformation samt underlätta och uppmuntra deltagarnas diskussioner. Nu ska jag gå igenom några punkter som ni kan tänka på när ni planerar workshopen. Avsätt en halvdag för genomförandet. Lokalen behöver vara så stor att båda lagen får plats i samma rum. Vi rekommenderar att varje lag består av 4 personer för att alla ska kunna komma till tals i diskussionerna. Workshopen är utformad för deltagare som kommer från samma organisation. De kan alla ha samma eller olika befattningar. Som stöd i arbetet kan lagen ha några exemplar av handboken Att möta informationspåverkan, handbok för kommunikatörer. Den finns på npf.se att ladda ner. Om ni har egna planer och rutiner för hantering av otillbörlig informationspåverkan, till exempel en kommunikationsplan, kan ni ta med dem också. Tänk på informationssäkerheten när ni delar uppgifter så att alla är behöriga att ta del av dem. När syfte och mål är tydligt och moderatorerna har planerat klart så är det dags att genomföra workshopen. Ni börjar med en förvald typhändelse och i underlaget i workshopen finns det 5 typhändelser att välja på. Moderatorerna presenterar den valda typhändelsen för samtliga deltagare och den fungerar som startläget för det blå laget och innehåller det som det röda laget redan har gjort. Därefter får deltagarna i det blå laget diskutera sårbarheter och vilka resurser, planer och rutiner de har. Detta för att välja motåtgärder baserade på de beskrivna påverkansteknikerna. Det röda laget bör ges möjlighet att lyssna på det blå lagets diskussioner för att vara mer förberedda när det blir deras tur. På så sätt går rundorna fortare och alla aktiveras hela tiden. De beslutade åtgärderna visualiseras till exempel på en whiteboard och presenteras för moderatorerna och det röda laget. Sedan går turen över till det röda laget som diskuterar vilka sårbarheter de ska utnyttja och vilka påverkanstekniker de vill använda mot det blå laget. Därefter sätter det röda laget in de valda teknikerna i en kontext och presenterar dem för moderatorerna och det blå laget. Även det blå laget bör ges möjlighet att lyssna på diskussionen i det röda laget. De här sekvenserna återupprepas. Moderatorerna kan styra workshopen så att det blir fler eller färre faser beroende på hur mycket tid ni har och vilka mål som finns. Det blå laget bör alltid ges möjlighet att avsluta workshopen för att skapa en bild av att blå vinner. Workshopen avslutas med en utvärdering som kan återkopplas till uppdragsgivaren för fortsatt utveckling och ökad motståndskraft. Utvärderingen kan genomföras antingen muntligt eller skriftligt. Det finns flera sätt att anpassa workshopens upplägg. Några förslag på anpassningar är: avsätt kortare tid i varje fas för varje lag. Ändra antal deltagare i lagen för att simulera resursförändringar. Att det är ni som moderatorer som kommunicerar de föreslagna åtgärderna mellan lagen. Placera lagen i olika rum. Använd förutbestämda roller för deltagarna i varje lag. Tack för att ni tog er tid att lyssna på presentationen om workshopen Röd mot blå. Den finns på förmågeportalen på npf.se. Där kan ni också ta del av mer kunskap och verktyg för att stärka er motståndskraft mot otillbörlig informationspåverkan. Lycka till med lärandet och ha roligt under workshopen.